Jag har skrivit rätt mycket manus på sistone och jag var så sugen på att få skriva en bok där allting får plats. För när man skriver manus för film och tv så är det mycket som behöver klippas bort. Och här fanns det så mycket som jag ville berätta om den här tjejen. Ja, men i korta drag så handlar min bok om Rut som är 16 år gammal. Hon har väldigt bra självförtroende och hon är lite speciell. Hon är lätt besatt av andra världskriget och Anne Frank. Och hon vill skriva till de som ska försöka hitta hennes dagbok om 100 år. Så hon skriver om ett nedslag 2014. Så hon slängs lite mellan det och vardagliga problem. Som typ att ha de rätta jeansen i skolan och så vidare. Jag skrev en bok som jag själv ville läsa. Och sen visade det sig att det nog var en ungdomsbok. Vilket jag inte visste. Så att den riktar sig till ungdomar. Men jag tycker alla ska läsa den såklart. Sen är ju smaken som baken delad. Så att alla kanske inte tycker den är jätterolig.